står vi här med Eskil Erlandsson, Sveriges landbygdsminister. Och nu är ju varmrätten avklarad och jag skulle vilja ställa några korta frågor till dig. För det första, vad tycker du om de huvudråvarorna som man har tävlat med idag? Ja, den rapsgris som vi fick som huvudrätt här tycker jag var en riktig delikatess. Mör, väl tillagad, lagom varm och hasselbackspotatisen där till är ju som det ska vara bara. Bättre kan det inte bli. Så bankettmaten får man då godkänt? Absolut, mer än godkänt. Diamant i guld. Så måste jag också få fråga, årets kock, det är en väldigt betydelsefull tävling generellt. Och hur skulle du säga att den gör avtryck i Sverige som matland? Den ger många avtryck, säger jag, inte minst för den som är ung och har en framtid runt mat, matförädling och matskonsumtion. Och det är ju många sådana som vi har runt omkring i landet. Och någonting att sträva efter att bli en del utav och kanske nå den allra högsta utmärkelsen, det vill säga bli årets kock. Claes Lindberg som ju tog hem spelet ikväll, han är ju väldigt i mån om att man ska lyfta fram producenter som bär fram livsmedlen som sen leder till den här fantastiska maten. Är det någonting du stödjer, förstår jag? Absolut. Jag tycker att Sveriges bönder och de förädlingsföretagare som finns emellan till restaurangledet då ska se till att komma närmare varandra så att man får kunskap om varandras behov. Men också att man kan ge varandra den erkänsla som man behöver för att göra någonting än bättre imorgon nästa gång man gör någonting. Avslutningsvis, har du det trevligt ikväll? Jo, men det syns väl. Jag har alltid trevligt när det är trevlig omgivning och god mat. Tack så mycket. Tack ska du ha.